Hallå på och välkomna tillbaka till Let's Play Kid Icarus, och vi är på 2-3an. Vi kör vidare. Vi har typ gått förbi det svåraste enligt mig i alla fall. Jag tycker 2-2an är mycket svårare än 2-3an, men det betyder inte att spelet är lätt från och med nu, utan vi kommer nog fortfarande ha en del problem. Jag är ganska nöjd faktiskt med den här Let's Playen än så länge. Jag har inte dött en enda gång förutom då när jag själv har dött och mening för att få tillbaka allt mitt liv. Så att first death väntar vi fortfarande på. Typ. Alltså. Första first death med misstag. Så att. Nej, den försvann. jag hoppar inte i tid. Ja, så jag har faktiskt kartan uppe just nu för 2-4, så vi är redo när vi väl kommer dit sen. Det gäller att vara förberedd, tänker jag. Jag tror att det här är dock ett annat mönster än den vi hade i första världen, så att det funkar inte med att skjuta egentligen de tre krukorna först. Jag tror det är ett annat mönster som de har. Ska vi se. Jag måste säga faktiskt att det är lite så här speciell natthimmel egentligen, för att det ser så tomt ut med typ, här ser man bara två stjärnor eller något sånt. Se om jag kan ta honom med. Ja. Fast jag tog ändå lite för mycket skada. Jo, men som jag sa i något annat avsnitt där, så jag håller på att spela in en annan serie också. Fast jag kommer att börja om den och köra på Retron 5 och sånt där. Av någon anledning så såg det inte så jättebra ut. Det såg lite svajigt ut, bilden. När jag körde på riktig konsol. Och det är ett sånt spel som, precis som Kid Icarus, så kommer jag vilja spela igenom hela spelet i en enda sittning för att vara säker på att jag kommer klara det. Ja, så kommer jag göra. Så att de flesta retrospelen kommer vara så att jag vill spela igenom dem, alltså spela in alla avsnitten först innan jag lägger upp allting. Ska se, vi behöver eldpilarna, så att ja, så nu har vi allting, nu har vi alla dem. Detta är typ bästa runen ever som jag någonsin har gjort på det här spelet, så att det, ja, jag ska vara nöjd faktiskt. Nej, så att retrospel är just det här med att jag kommer att vilja spela igenom dem på, ja, kanske inte en sittning, men just att spela in allting först innan jag lägger upp det, bara för att, men hallå. Kid Icarus är inte något jättelätt spel. Det är inte liksom DuckTales lätt så. Sen är ju det självklart en liksom från person till person egentligen. Vissa kanske tycker att Kid Icarus är lättare än DuckTales. Vissa kanske tycker att Kid Icarus är, eller att DuckTales är ett svårt spel, medan jag personligen tycker inte det. Utan jag som har ändå spelat i, alltså, så jag har spelat liksom kanske 200 gånger eller någonting, tycker liksom det är bland det lättaste jag någonsin har spelat. Men som sagt, det är ju alltid från person till person, beroende på hur mycket man har spelat alla spel. Så är det. Vad är det här inne? Hot Springs, snälla? Nej, det var det ju inte. Nej, så var det. Alltså, det roliga är egentligen att jag tror att första gången jag såg igenom hela det här spelet var nog genom Philips Let's Play.
Jag tror inte jag hade sett någon annan spela igenom det innan jag såg den Let's Playen. Så det kommer ju alltid vara liksom så här. Jag kommer alltid typ förknippa Kilikerus med Kalabahue typ. Precis som egentligen ännu mer sådana tjuvar. Typ Zelda 2 är väl att vissa saker, alltså jag menar om ni också brukar tänka så, men vissa saker i spel brukar jag oftast kunna förknippa med Let's Plays och sånt. Det finns till exempel en fiende i första världen som ni kanske såg som typ kommer nerifrån och sen så hoppar de upp typ och sen så ja, de hoppar uppåt helt enkelt. Och jag kommer ihåg att Kalabahue kallade de fina för ondskan i dess renaste form. Så att det är någonting som jag liksom så här. Jag typ så här, det här har varit kul egentligen. Nu heter de ju någonting helt annat, men det har varit kul egentligen om det hade varit riktiga namnet egentligen, om det hade stått i en manual, ondskan i dess renaste form. Och samma sak är med typ Zelda 2-serien som Filip gjorde också. Där med Riverman, eller vad han nu heter, Riverboy. Nej, Riverman är jag ganska säker på att han heter. Och så kallar han honom för Flodpojken. Och jag tycker det låter så primitivt, men ändå så kul på något sätt. Men det är kul. Filip, om du ser detta, du måste börja igång igen. Men jag hör något sån här smårykte. Men var det Hugo jag pratade med? Kan ha varit. Men han sa någonting om det här med att kanske nästa år eller någonting sånt. Han har någon deadline, tror jag det var. Så, men det skulle vara kul. Jag gillar Philips Let's Plays ganska mycket. Nu är vi i andra slottet här och jag kommer att vilja dö igen för att vara säker på att jag har så mycket HP som möjligt. Så är det. Okej, när vi kommer upp där så finns det en hot spring. Okej, jag har bara försökt leta efter en hot spring. Närmaste hot spring. Ska se om jag kan dö ens. Det är ganska svårt att dö när man har så mycket HP. Eller man är typ starkare nu antar jag. Så. Men jag har kartan i alla fall uppe. Så här lite på sidan om. På min datorskärm. Så jag kan se vart jag ska gå. Jag tror jag ska... Nej, jag skulle inte ner där. Där finns kartan förresten. Man måste dock ha en penna så att man... Ursäkta. Ritar på kartan. Så ska vi hitåt. Och här ska vi höger. Ja, nej, vi tar inte på oss något nytt lån. Och så ska vi uppåt här. Och upp. Typ svampar. Har vi några hammar ens? Ja, det har vi. 4 stycken. Det kan vi faktiskt använda. Ska vi se, vänta, var är vi nu någonstans? Jag har helt tappat bort. Men ja, vi ska uppåt här. Det är inte som i Zelda 2 serien jag gjorde. Nej, vänta lite nu. Jo, nej. Var är jag nu någonstans? Var är jag nu någonstans? Jag måste bara gå ner här. Jag är... Där... Nej. Nej, vänta. Jag tittar på ett rum som såg exakt likadant ut. Här ska vi. Och sen ska vi uppåt. Men det är ganska lugnt här. För att det är typ som Zelda 2-serien är det. Att... Den använde jag ju karta ganska mycket också på. Fast där så typ tog det lite längre tid för mig att kolla på kartan. Men sen under vårat race vi hade. Var det... Det var i början på detta året, va? Ja, det var det.
så hade jag kartan uppe också, fast jag hade den på datorskärmen och det gick smidigare för mig faktiskt. Och ja, ni som har sett serien vet ju hur det gick sen, men ja, ska vi se, jag har fortfarande en flaska. Vi ska till vänster här dock, bara först en liten avstickare till hotspringen som finns här. Så här fyller vi på vårt liv. Sen är vi ja, okej, det är en liten bit kvar eller innan vi kommer till bossen. Men om vi kommer och frågan om vi kommer att hinna nå till 200 000 innan vi är färdiga med spelet. Skulle vara ganska kul om vi gjorde det. Det är tveksamt förresten. För nu kommer jag liksom typ fokusera bara på att springa igenom spelet. Än att fokusera på att samla. Okej, hyperventilation och jag är en planta. Fast vänta lite, vi har ett sjukhus ganska nära här på vägen. Så att det är ingen fara. Jag tror det är till höger här, va? Ja, det ska vara det. Ja, här. Sen kan vi gå ner här, tror jag. Ja, vi kan gå ner här. Då kommer vi hit. Då ska vi ner igen. Och så ska vi ner här igen. Jag kan ta den här när jag ändå är på vägen. Jag har varit lite dålig på att blocka dem där, men jag vet att de dör som flugor, men någon hjälp är väl alltid bra att ha. Och så ska vi till vänster här. Har vi ännu en shop? Vi behöver inte det. Det är nu jag blir så här knäpptyst för att jag är livrädd för de här. Vänta, pausa sånt inte. Ja, vi ska uppåt här. Så att det går inte bara att rymma från detta. Jag ska fan spamma med sådana äggplantor just nu. Jag vet inte varför. Men vi ska uppåt. Och mer svampar. Men här till höger här har vi bossen i alla fall. Så att jag vet inte riktigt varför jag var lite lat och inte orkade lära mig kartan innan jag spelade in den serien, men jag tänkte det att det tar ganska så snabb tid ändå. Liksom att bara kolla upp lite snabbt så. Så här har vi bossen i alla fall. Inte så farligt svår boss faktiskt. För det är ju lite utav ett mönster här. Jag skulle nog säga att det är den lättaste bossen av de tre. För att man kan ju förutse var han går någonstans. För detta är allt han gör liksom. Han bara hoppar runt. Det är ingenting mer än det. Nu dock tar jag lite skada bara för att jag var lite girig. Men annars så ser ni att svårigheten är inte jättehög på den här bossen. Så det kanske kan ta lite tid att besegra den här bara för att ja, bara för detta. Tänkte om jag kunde typ duckskjuta lite grann. Men ni ser att man kan i alla fall spamma lite lättare här. Alltså ärligt talat, Krikarus, det här är ett sånt spel som typ att jag sa i första avsnittet där att det här är ett sånt här spel som jag vill kunna säga att jag är bra på, typ som Zelda 1 är ett sånt där spel också som är typ så här, man har rätten att skryta om man är bra på det spelet. Krikarus har varit typ samma sak för mig egentligen. Men just när det gäller med Let's Play och sånt där, så om jag får den här serien gjord, då är jag jätteglad verkligen, för att precis som Zelda 2-serien så är det också ett sånt där spel som jag tycker om, är ganska svårt och liksom det känns som att jag kommer aldrig kunna göra en serie på detta för jag är för kass typ.
Men nu så här liksom, när man spelar så här, så är ju inte Kid Icarus jättesvårt så här. Alltså det svåraste för mig är att typ hitta runt typ, men annars är inte spelet så jättesvårt. Och jag kan ju redan nu egentligen säga, jag kanske borde spara det till slutet av den här serien, men jag kan ju verkligen rekommendera att spela det här spelet. Faktiskt, ärligt talat. Men om man ska prata om serien i sig, Kid Icarus-serien, jag har ju alla spelen, alla tre. Det finns bara tre stycken spel i den här serien. Det är på NES / Disk System då, till Famicom. Sen är det Game Boy, som inte släpptes i Japan faktiskt. Som är ett bättre spel, skulle jag väl säga. Tekniskt, men jag gillar ettan mer än tvåan. För att, jag menar, mer klassiskt, jag har mer relation till det här spelet. Sen finns det ju då Kid Icarus Uprising också till 3DS, som är lite annorlunda egentligen. Visst, det kanske man kan egentligen räkna med, för att det är inte jätteofta som Nintendo gör typ 2,5D sidoskalande spel längre, tyvärr. Men nu kommer vi till tredje världen i alla fall, typ sista världen, för att sista stället är bara en enda bana. Så här har vi en hot spring också. Ska vi se, 17 minuter. Jag tror faktiskt att jag ska avsluta avsnittet där, för jag tror inte jag kommer att hinna med en hel bana i denna. På typ 3 minuter. Så jag tror att vi avslutar avsnittet här. Så tack så mycket för att ni har kollat. Vi hörs nästa gång på Let's Play Kid Icarus. Hej då.